Hallå på er allihopa där ute. Välkommen till FireMy. Ja, det är ju så, kan man säga, populärt med de här ätvideor och det, så att jag blev faktiskt lite sugen. Och jag hittade faktiskt lite oliver. Jag tänkte att jag skulle passa på snaska oliver samtidigt som att det är om fullustrera vad vi ska hitta på här dess. Nu har en liten jävla. Den här kanske är bättre. Se om den fungerar. Nej, fick man ju en och en ändå. Och så hittar han sitt enkla sätt att få i det till de här. Ja. Men oliver, vad tycker du om det? Gillar du det då? Jag tycker de är skitgoda. Men ändå, som ändå man äter så många om man blir helkass i kistan eller vad man blir. Vad brukar ni ha för några konstiga matvanor? Salta och goda. Gott. Fyra härliga. Ja, det är något visst med oliver. Vad har jag här om tid? 15-17, vad kan det bli? Det räknar inte här, 250-70-30. 50-60-50-50. 280 gram har jag på oliver i den här bussen. Antalet har jag ingen aning om. Det har inte råkat sitta och räkna om. Men det är rätt många. Nej, så att, och så glöm nu inte det att jag har en YouTube-kanal. Där ligger hela videos. Det är inte så lätt att få ner alltihopa på 60 sekunder på TikTok. Man får kapa rätt mycket på filmen. Och denna lär ju bli kapad hejvill. Men då kan ni gå upp där och prenumerera och titta. Och jag har många filmer som jag har spelat in som ligger i datorn. De ska komma ut, så det är mycket i telefonen som inte har hunnit lägga upp, så att där kommer mycket. Det är bara att tagga i kära vänner och ovänner med. Och bara tagga allt som ni kan. Upp. Kommer upp ett bra antal på YouTube med. Och framförallt så missar ni ingenting utav det som jag slänger upp på nätet. Och ska du nu lägga ner TikToken? Du fan. Det låter ju hemskt. Men skulle de göra det så har ni i alla fall YouTube och mig och mina galna filmer. Det är inte först utav dem. Att jag skulle tagit en sked istället. Det är ju fan vansinne. Titta och jaga dem. Jag vet inte om ni kommer ihåg den här filmen med roboten som var på 90-talet eller vad fan det var.
Eller början av 2000 eller... Jag vet inte vilket det var. 90, det kan... Han... Wally, han har ju såna ögon. Han blir faktiskt roligare i filmen. Har ni möjlighet att få fatt i den och liknande så... Kolla på det. Wall-E. Ja. Nu börjar jag bli rätt så... mättad av... oliver. Kommer väl till att skita grönt här ute imorgon. Om inget annat lär jag väl vara hur jävla lös i morgon som helst. Jag misstänker att för mycket sånt här kan inte vara bra för umpan. Vem vet, det kan finnas någon där ute som gör en duett med lite oliver. Det var nice. Kan jag mata dig med sånt i så fall, om vi var med på duetten. Nej, jag vet inte om jag ska skita i de sista. Jag känner mig lite mätt på dem. Ja, 21 stycken kvar. 21, och det är lilla här i botten. Då vill jag inte ens tänka på hur många jag har satt i mig överhuvudtaget. Men, 21 stycken, vad fan. Vad blir det? 4, 8, 12, så det är 4 gånger bara. En. Går inte ens att fatta dem. Jag börjar bli lite jobbigare att äta nu. Men då fan det när man har käkat närmare 300 gram oliver. Är man tokig så är man. Nej men. Jag ska kolla sen noga när jag käkade upp denna. Hur mycket var här det är innan egentligen. Ja, jag suckar. För det är inte lika gott som i början. Fem kvar. Som inte ens ligger still. Ja, men för helvete. Så. Börja. Okej. Okay. Två. En.
tom. Nu ska jag kolla hur mycket det var i det, så återkommer jag snart. Så gott folk, nu har jag räknat ut det. 272 gram oliver var det i den skålen. Nice. Ha det nu gott med er. Så ses vi i en annan video. Hej på er!